Ja, Andreas, en ny fest är slut. Hur känns detta? Nej, det är otroligt skönt faktiskt. Jag har nog aldrig varit med och vunnit så här stort och så som vi spelar. Det är kul att spela handboll. Gjorde 11 mål senast, 9 idag. 20 mål på 2 matcher. Det måste också vara något av rekord. Ja, det blir många rekord nu. Många matcher i följd. Nej, men när vi spelar bra och då blir det ju att när man kommer in i stimmet och flyter du bara på. Så då är det bara att köra. Och du börjar den här matchen kanonbra. Ja, det är... Får ju, när äpplet tar dem så är det inte mer man kan göra än att bara springa. Så då får man ju bollen till slut. Och sen gick det av bara farten i fortsättningen? Ja, det är så det har varit lite nu och det är kul. Henrik lät dig till och med att vila lite grann mot slutet när det var avgjort. Ja, det var skönt faktiskt. Jag kände att det var lite trött i benen så det var bara skönt. Har du någon förklaring till att det har gått så himla bra den senaste tiden? Nej, vi skulle vilja säga att vi tränar bra. Tränar bra, spelar man bra. Det finns nog ingen mer förklaring. Och nu tog ni ytterligare ett par steg upp i serietabellen. Nu väntar Ystad som toppar tabellen på söndag. Hur går man in för en sån match? Det är bara att göra som vi har gjort i alla andra matcher. Det är noggrannhet och studera motståndarna. Och då ska nog vi försöka kunna ta den matchen också. Det låter bra. Lycka till. Tack. Bra serie.